För utan vind. Vem kan ro utan åror? Vem kan skiljas? Vem ifrån vännens hin? Utan att fälla. Tårar. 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 Vem kan segla för utan vind? Vem kan ro utan åren? Vem kan ro utan åren? Vem kan segla för utan vind? Utan att utan fälla. För utan utan att fälla tårar.